Hallå där, kör blåbär. Och välkomna till nästa avsnitt av Inget om allt. Och idag har vi med oss ett gäng grabbar som gärna får presentera sig. Ja, hallå där, kör blåbär, själv dekanen. Jag är mig själv, Samuel. Hej. Hej. Ja, hej. Jag heter Jakob. Det är kul att vara här. Vegard här. Tjena. Kul att vara här. Starkt och säkert på sin sak. Så, idag så tänkte vi snacka om något kanske mer deep än vad vi gjorde förra gången. Förra gången var det ju mer bara, hej, vi lever i den här världen, så låt oss snacka lite om pandemier. Men idag är det ett riktigt deep ämne, och det är emulated minds, eller emulerade hjärnor, eller jag vet inte riktigt vad man skulle kalla det på svenska, men tanken är i alla fall att om du kör en datorsimulation av en biologisk hjärna och matar in den emulatorn med en skannad biologisk hjärna, så borde du kunna skapa ett sinne som, om inte är exakt samma, väldigt mycket påminner om det sinnet som du skannade. Så det är helt enkelt ett sätt att göra artificiell intelligens på, fast inte hårdkoda neuronnätverket, utan man lånar det från en biologisk hjärna och så får du en intelligens ur det. Ja, det är svårt att förklara, men jag tror, men man förstår. Så är. Right. Så det är, ja, en intressant grej. Och jag kan ju säga att jag har hållit på med detta lite i skolan senaste månaderna, för jag läser en kurs där vi skriver om detta, och jag tycker det är så jävla coolt, så jag kände att jag vill fan göra ett poddavsnitt av detta. Alltså, för fan vad galet det är med emulated minds. Och det känns liksom så här, fan, det här är ändå rimligt att det kan finnas. Och det är asfalt. Så här också, man kan kalla det EMS eller EMS, och det är förkortning för Emulated Minds. För att säga det hela tiden är så jävla jobbigt. Så jag kommer säga EMS en del. Och vad har ni för relation till EMS? Har ni någon kunskap inom ämnet alls? Nej, jag har absolut ingen kunskap. Det är bara spännande att snacka om. Så, alltså, ja, nej, jag har ingen bakgrund alls. Så. Jo, men samma här. Alltså, jag har inte läst på någonting om det formellt. Liksom. Det är någonting, det ämnet med liksom, människosinne utanför en människokropp. Liksom, eller liksom, ja, en artificiell människa, för att säga det så. Är en väldigt, något som man har tänkt på en del. Liksom, och kanske diskuterat. Men inte har någon faktisk liksom, verklig förståelse. Eller liksom, formell påläsning. Yeah, right. Jag är ju inte emulerad, så vitt jag vet, men jag är ju ett medvetande, så jag skulle ändå säga att jag har 50% förståelse för ämnet. Ja. Någonting vi andra inte har. Ja. Nej. Men då, du är inte emulerad, säger du. Mm. Men om den här teknologin blir tillgänglig om 20 år, liksom. Skulle du kunna tänka dig att ladda upp dig till en dator och överge din biologiska kropp? Och vad har du för tankar om det? Och ni andra också, förstås. Det är lite läskigt, liksom. Det känns weird att det ska skapas en kopia av mig, liksom. För man vill ju ändå vara lite egocentrisk och tycka att man är unik eller någonting. Ja. Så jag hade nog inte velat det. Egentligen. Det blir klart, det beror på vad som finns att vinna på det, typ. Men det känns ju, för mig så känns det ju som att det blir en kopia, och sen så går den och gör något kul. Men jag fortsätter som jag är, typ. Ja, det är ett sätt som man kan göra det på. Odestruktiv uppladdning kallas det. När den biologiska hjärnan lever vidare, liksom fortfarande fungerar efter uppladdningen. Men du skulle också kunna tänka dig en gradvis uppladdning där du har till exempel nanorobotar som du opererar in i hjärnan som en efter en ersätter dina neuroner. Lite som Ship of Thesis
grejen. Ersätter del för del om man ger sig själv till slutet liksom. Yeah, right. För då skulle det inte finnas två instanser av det efter uppladdningen, utan bara en mekanisk. Det är fortfarande så här, jag känner mig lite tveksam till om jag skulle göra det, för nu handlar det helt plötsligt om att robotar ska äta upp min hjärna liksom. Det är inte heller så lockande för mig egentligen, men sen är det klart liksom, om det kan så här förebygga någon sjukdom eller någonting, om jag är på väg att få Alzheimers liksom, och någon forskare kommer och bara, men fan, jag har en liten robot här som kan äta upp dig och ersätta de delarna liksom. Då kanske jag hade varit lite sugen liksom, för där har ju någonting att vinna på det liksom. Ja, alltså jag tänker att mycket av fördelarna är med det, att man får en bättre, eller en hjärna som är bättre anpassad för liksom direkt kommunikation med det digitala, för att säga det så. Alltså man får ett interface med resten av världen, så inte bara genom ögon och liksom, ja, bara vanliga sinnen. Eller alltså potentiellt med tanken på om hur den teknologin skulle funka då. Och det är ju en stor fördel, tycker jag, förmodligen. Det kanske är lite svårt att veta. Alltså jag hade ju inte varit den första liksom. Hade jag inte. Men så länge man inte märker att man är en annan människa, för att säga det så. Så länge liksom en egens upplevelse av det och andra liksom vänner och familj liksom inte märker någon liksom direkt skift i att du är en annan person, så är man praktiskt sett fortfarande samma människa liksom. Ja. Det är en svår fråga det där. Alltså om man skapar en kopia av sig själv och så samma sekund som man gjorde det så stängdes en egen hjärna av liksom. Är kopian sig själv liksom? Vilket for all intents and purposes liksom tycker jag det är. All right. För grejen är ju med just med sån sorts kopia. Mm. Alltså just med sån mindblowing och så, det är ju ofta man gör ju ofta, man tänker så, gör man mer för sig själv. Mm. Om man ska vara så egoistisk och så. Och då kommer det ju betyda att ifall man gör så, alltså man kommer inte få känna av det. Nej. Man kommer ju försvinna, man dör. Mm. Det kommer ju inte vara för en själv, man kommer göra det i så fall. Just i det fallet. För då, man kommer inte få någon nytta av det. Om man ska vara på den sättet så. Utan då kommer det ju endast vara till exempel ens familj, ens nära, ens kära som kommer faktiskt få vara med den här emulated minden av den själv då. Ja, men det är ju lite vad är sig själv liksom? Är jag som en... Du kommer inte kunna märka någon skillnad. Nej, exakt. Alltså för mig kommer det fortfarande vara en oavbruten liksom stream of consciousness. Alltså jag kommer inte, eller för det kommer fortfarande finnas en oavbruten, alltså erfarenheter som baserar på minnen och liksom sådana grejer. Ja, jo. Men alltså just för den instansen av den organiska människan. Mm. Av den organiska du, om man tänker att man löper sig själv till typ en robot eller någonting. Mm. Den organiska, alltså den delen som den faktiska du kommer försvinna. Ja. Det, alltså du, man kommer att dö. Man vet att man ens egna, alltså vem man är och vem man kommer bli, det kommer ju fortfarande leva vidare, men en själv kommer ju fortfarande att inte existera längre. Mm. Men jag tror inte att jag har ett problem med det. Alltså, för att en själv är ju bara, alltså om jag tänker att jag kopierar över, alltså all data som finns i min dator liksom, förstör datorn och laddar in det på en annan dator, märker ju ingen skillnad. Och datorn i sig själv borde inte göra det heller. Men det är ju en annan dator. Alltså, vilket säg att du, är en annan? Om du gjorde exakt samma sak utan att förstöra den första datorn, mm-hmm, så du gör bara en kopia. Right. Då har du två datorer, men det är inte, om vi ser på dem som medvetanden, så är det ju inte ett medvetande, utan det är två skilda medvetanden. Ja, för då skapar en verklighet där det finns två skilda medvetanden. Men om man förstör den första så finns det bara ett fortfarande. Ett som... Men det är ett annat. Fast det är det en kopia. Är det varje gång man liksom, varje gång man förlorar medvetandet för exempel, så avbryts ju ens tankegång. Absolut. Och det är ju egentligen... Ah. Alltså det är ju egentligen, man är ju fortfarande samma person när man vaknar den. Alltså, det är du. Jag vet inte. Ja, om man är okej med att sova liksom, så är man okej med det här också, tänker jag. Alltså... Ja, och det är fan ett spännande argument. Alltså. Jag hade skrivit upp det faktiskt. Det är så här,
när man liksom, det finns ju inget sätt för oss att veta att när vi vaknade i morse var det första gången vi vaknade liksom. Men vi har minnen liksom. Men ja, om man nu kan kopiera medvetanden, så kan ju jag bara ha blivit ett kopierat medvetande liksom, som vaknade i morse. Jo, men och exakt. Mina minnen är inte egentligen mina biologiska minnen. Ja, men jag brukar ha sån här typ mardrömmar, kommer jag ihåg när jag var ganska lite. Lite mardrömmar, men ja. Och det är ju en konstig sak att tänka, för man känner sig så unik liksom. Alltså som man är som ens medvetande är en del av, alltså den behöver vara där den är, för att säga det så. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men vi tänker ju inte på oss själva som liksom datorer som man bara kan lätt kopiera mjukvaran och till något annat liksom. Nej. Men ifall vi når den teknologin, vad är skillnaden mellan oss och en dator då egentligen liksom? Jag vet inte om det finns en. Nej. Vet jag inte. Vi är läskigt att tänka på, för vi är liksom inte gjorda för att, eller liksom evolutionärt sett så är vi inte gjorda för att tänka på det här sättet liksom. Är vi inte. Och det blir riktigt weird. Jag känner väl att även om det kan vara så liksom att jag är en ny kopia idag och jag har aldrig funnits tidigare i mitt liv liksom. Och alla mina minnen är fabrikerade liksom. Även om det är så, så jag som den kopian jag är nu, jag är inte beredd att någon ska skära huvudet av mig ikväll och skapa en ny kopia liksom. Jag har en självbevarelsedrift liksom. Och jag tror att även om den kroppen är kopierad liksom, eller medvetandet är kopierat, så vill jag ändå behålla den kroppen jag har. Jag tycker att, ja, men i självbevarelsedriften tänker jag är lite ganska irrationell, är den. Alltså, vitsen med det är ju att man ska fortsätta leva, man ska liksom, anledningen till att man har en självbevarelsedrift är för att man ska liksom föröka sig, alltså ens DNA ska leva vidare. Ja. Och det är lite översimplifierat, men liksom, och i den här situationen så är det liksom, det är inget som förstörs. Rent praktiskt sett så är det ingen skillnad i hur väl ditt DNA kan bäras vidare. Nej. Är det inte. Så om man ska liksom försöka ta en en så brutal ståndpunkt bara och försöka vara superrationell med hur våra instinkter funkar liksom, så känns det som man borde vara helt okej med att låta sig själv dö för att ersättas med en identisk. I sådana fall är jag inte en rationell varelse. Nej. Och jag tror ingen är särskilt rationell egentligen. Men ja. Nej, alltså jag skulle nog anta att väldigt få skulle valt att ladda upp sig om de trodde att det innebar en förlust av sig själva liksom. Även om omvärlden inte påverkas någonting av det, så liksom folk vill, eller liksom folk har drömmar och så här, saker som de vill uppleva kvar liksom, och som de inte skulle vara okej med att en kopia fick fortsätta med liksom. Men ja, däribland liksom. Om man säger så här då, att det här pitchades inte som ett sätt att kopiera ens medvetande, utan ett sätt att kunna byta kropp. Ja, yeah. För då blir det mycket mer positivt. Ja, och det gick liksom att jag kan köpa mig en snygg kropp typ, och bara kopiera över mitt medvetande till en annan biologisk kropp som jag bara tycker ser bättre ut typ. Okej. Så att man bara hade kunnat byta fysisk kropp liksom. Så jag hade kunnat säga att idag känner jag för att vara kvinna liksom. Och så göra det. Och det läskiga är att, eller läskiga, men så fort det här har skett en gång, så att man har ett minne som är att jag har kopierat mig. Ja. Då kommer ju det andra medvetandet i linjen liksom, kommer ju inte se sig själv som en kopia. Den kommer se sig själv som en förflyttad identitet. Ja. Och därav inte ha något problem med att fortsätta förflytta sig. Yeah. Ja. Visst. Så om så här första personen gör det här, och sen lite fler personer gör det här, och du liksom får en normalisering av det, då kommer ju de liksom, då kommer man se det liksom i sammanhang liksom, i tidningar, och de kommer få mycket publicitet att bara, jag har bytt kropp liksom. Jag har inte kopierat mig själv, utan jag bytte faktiskt. Vilket kommer normalisera det här.
Och kanske leda till att fler personer gör det. Och till slut kommer vi leva i ett samhälle där folk bara byter kroppar. Men du, som jag förstår rätt, det du menar att man byter och inte är kvar i den gamla då? Exakt. Ja, ja. Mm. Ja. För det andra medvetandet kommer ju alltid tro att det har skett en förflyttning. Mm. Eftersom att den personen har två kroppars minnen liksom. Mm. Yeah, så då kanske det... Ja. Jag är av den typen som tror att det är en kopia som skapas. I alla förutom gradvis uppladdningsscenariot med nanorobotar. Då kan jag tänka mig att det är samma form. Men särskilt i den här odestruktiva uppladdningen, att ha två medvetanden kvar efter uppladdningen. Så liksom det är svårt att hitta argument för att kopian skulle faktiskt vara ditt medvetande. Men jag tänker att om jag hade ett minne som var att jag bytte liksom, då hade jag ju trott på det. Ja, yeah, men grejen är att du skulle också veta innan att du kommer ha det minnet. Alltså jag kommer ju veta innan jag laddar upp mig att min uppladdade kopia kommer ha ett minne av den här stunden liksom. Absolut. Så när det uppladdade medvetandet uppstår, eftersom han tänker på samma sätt som mig, så kan han fortfarande tänka att jag är bara en kopia. Mina tidigare minnen är påhittade. Det är bara fake liksom. Jag tror det är väldigt svårt att intala sådär. För det är ju samma, alltså där är det rationella tänkandet. Men jag tror inte riktigt på att man är rationell. Det är samma sak i morse när du vaknade. Det finns en möjlighet. Alltså att du kan inte säga emot någon att du inte skapades i morse liksom. Nej, visst. Och det är samma koncept egentligen. För om du tänker det på kvällen innan du går och lägger dig, att oh shit, jag kanske försvinner nu. Ja. Och sen vaknar du och kommer ihåg att oh shit, jag trodde verkligen på att jag skulle försvinna. Men here I am liksom. Och jag tänker mig att det är så det kommer vara för ett medvetande. Att ett medvetande tänker att nu försvinner jag. Nu kommer kopian skapas. Och så skapas kopian och kopian bara, but oh shit, jag är inte en kopia. Jag är samma medvetande. Yeah, det... Ur det andra medvetandets perspektiv, kopian liksom, ur det medvetandets perspektiv så kommer det ju vara samma medvetande. Och den kommer precis ha motbevisat sig själv liksom. Är jag oklar? Nej, du, jag förstår precis vad du menar. Men jag funderar på hur jag själv skulle reagera om jag plötsligt bara, nu är jag en EM. Mm. Alltså mina minnen skulle varit jävligt starka, alltså det skulle ju känns precis som att jag bara hoppade från en biologisk kropp till en emulerad hjärna utan att ta skada av det. Men om min tro på att hoppet faktiskt var en kopiering och inte en överflyttning, så skulle jag ändå, jag vet inte, det kan vara så att medvetandet eller liksom så här, ens minnen och så är så djupt inburna i liksom vem man är att om de inte påverkas så tycker man inte alls eller liksom då skiter man i allt liksom, även om det var vetenskapligt bevisat att det var en kopia, så skiter man i det för det känns så jävla verkligt. Mm. Ja, alltså, så länge man undviker den existentiella krisen där så tror jag att man är good luck. Ja. men då om den biologiska jag skulle leva vidare och den emulerade jag fick en chans att kommunicera med den biologiska jag efter uppladdningen. Mm. Ja, då har du... Det hade blivit intressant. Ja. Mm. Det finns en tv-serie som de har utforskat det lite. Jag minns inte vad den heter, men jag kollade på den för något år sedan. Där de... Black Mirror, kanske? Nej. Men, shout out till tv-serien. Fan, jag minns inte vad det var. Hur som helst. Jag vet inte vad... Då kommer det ju vara för det huvudet, eller det kopierade sinnet då. Det kommer ju vara ett oslagbart mer eller mindre bevis att den är 100% kopia. Ja. Och inte originalet. Ja, yeah. Men vetskapen om att vara en kopia hade inte gjort så svårt på mig. Om det kom en liksom klon av er
till er nu. Mm. Och sa, tja, bara så du vet, liksom, du är en kopia som skapades igår. Hade ni trott på dem? Alltså, de såg exakt likadana ut som dig. Och hade exakt samma minnen. Jag hade inte trott på dem. Vad ska jag annars tro på? Jag kan verkligen inte motbevisa honom. Och om han är medveten om att jag är en klon, men jag är inte medveten om att han är en klon, så är det ju väldigt rationellt att tänka att han har rätt. Rationellt, ja. Men jag tror inte att jag hade trott det. Alltså. Det jag hade haft jobbigt med, och om jag fick veta att jag var en kopia, det hade varit att alla minnen jag har om min familj och mina vänner, det finns någon annan jag som fortfarande vill behålla dem, som jag inte får, eller, jag skulle inte vilja att en kopia av mig tillbringade all tid med mig och mina vänner och min familj, liksom. Nej. Men han hade älskat sin familj lika, eller älskat min familj lika mycket som jag, så att rejecta honom, det hade varit som att bara ta hans familj ifrån honom. Ja, det är där mycket av svårigheterna kommer upp med folk som är runt omkring. Det är riktigt onice. Det är det som är problemet med kopia, till skillnad mot att kopiera och ta död på den originella, liksom. Jag tänker, alltså, jag tror man måste vara lite psykopatisk när det gäller hur man tänker på det här. Alltså, bara se värden, vad är värdet med mitt liv, liksom, för att säga det så. Värdet i mitt liv är ju liksom min upplevelse av saker och att andra bryr sig, för att säga det så. Så en kopia där man tar död på den originella är funktionellt sett, där en, alltså kopian är bättre, och det är ju bättre på alla sätt som man kan kvantifiera det på. Tänker jag. Det tar ju bort väldigt många sådana liksom problem med att leva med sin kopia. Ja, men du får också då liksom detta med att folk vill inte dö. Alltså, även om det inte påverkar omvärlden, så folk vill inte dö. Så det kommer nog vara väldigt få som skulle vilja göra ett sånt. En sån. Men de borde vara okej med det. Sure. Vegard har sagt det. Ni borde vara okej med det. Men från allt liksom värdestympunkt så tror jag att det inte finns någon negativ. Alltså, man upplever inte sig själv att man dör, liksom. Så länge det går snabbt. Jo, så är det ju. Alltså, dödsrädsla är egentligen irrationellt, för man har ju ingen tid att sörja det, liksom. Nej, exakt. Men det är ändå så här, jag vill leva länge och jag vill göra roliga saker, liksom. Ja. Men alltså, så länge man, om det finns en människa någonstans utan några andra kopplingar till några andra människor, om den personen plötsligt på en mikrosekund dör, är någonting förlorat, liksom? Det är en spännande fråga. Alltså, jag vet inte. Han är inte ledsen för det. Ingen annan är ledsen för det. Nej, men liksom, exakt. Jordens sammanlagda sinnesstämning är fortfarande lika positiv. Exakt. Är ett medvetande värt något? Eller är det bara en medvetandes relationer som är värt något? Medvetandets värde är bara det som kommer från andras. Och, shit. Mm, jag förstår var det kommer från. Det är svårt att väga sånt här. Men, men det är helt vad man ska gå. Alltså, grejen är att det här är inte en teknologi som finns. Det är det inte i nuläget. Så det är lite svårt att... Man har inga exempel på folk som har liksom gjort det. Okej. Men ifall du hade det då? Hade det påverkat, hade det ändrat dig, liksom, hur du såg på det? Om det var någon som bara, nej, men jag har gjort det och det är fine, liksom. Det är bara nice. Nu sitter jag här och jag är en cyborg, liksom. Ja, för det är väl det som... För då har man bevis på att du har en positiv net-effekt, så att säga. Alltså samma sätt som man provar alla läkemedel, liksom, man ser om det funkar, och så om det funkar och inte bidrar med negativa konsekvenser, så. Och jag vet inte om det är en negativ konsekvens att
om någonting negativt kommer från att en person dör och blir ersatt med en identisk och alla dens alla som känner personen också är okej med det för att det är en ny kopia som finns. Ja. Och lite så här, liksom, var går gränsen mellan kopia och samma liksom? Det är så här, vad händer ifall vi skapar det här emulerade minnet liksom? Om vi först bara laddar upp det på en dator eller någonting och sen så liksom förstör det som finns och sen från exakt samma celler så bygger vi upp en ny hjärna och laddar in det gamla, men med en helt ny kropp liksom. Är det samma person då? Jag tycker det. För all intents and purposes så att säga. Alltså jag vill säga nej. Ja, alltså, jo, det kan jag inte justifiera att säga nej. Nej, det beror ju på vems syn att man kollar ifrån. Om man kollar ifrån till exempel deras nära och kära, som sagt, då är det ju det är samma person. Ingen skillnad. Men personen i fråga då? Ja, exakt. De personen i fråga, de kommer inte att ha något. Alltså det är ju en kopia av dem som kommer vara kvar. Men hur är det här annorlunda från att någon dör, hjärtstillstånd, och sen blir återupplivad? Mm. Det är ju fortfarande samma, då är det ju fortfarande samma person. De har ju fortfarande dött. Varför? Det är fortfarande samma neuroner, samma tankegångar. Ja, men det är ju de du laddar upp liksom. Ifall det bara är neuronerna som definierar personen så är ju ett emulated mind samma. Fast då kommer vi till samma sak som vi har innan med om att man har sov och om det skapas kopior då. Mm. Mm. Ja. Det är ju samma där. Ja. Alltså det är ju... Och själva grundpersonen försvinner ju. Alltså den personen det utgår från, den kopian tas ifrån. Den men jag har liksom svårt att så här argumentera logiskt för att någon försvinner på det sättet. Alltså att en person kan försvinna och så bara, ah, men okej, vad är det som definierar en person? Ja, men det är cellerna liksom, biologiska grejerna, inte bara de elektroniska signalerna, utan det är kombinationen av dem. Men ifall man använder exakt samma grejer, hur är det? Då börjar man ju tänka på någonting som är en själ liksom. Ett medvetande. Ja, men är inte ett medvetande starkt bundet till det fysiska liksom? Jo, visst. Ja. Men jag skulle inte säga att det är kanske inte 100%. Alltså det kommer ju inte vara om det görs en kopia av oss, om det till exempel klonas. Ja. Den klonen som skapas av oss, vi kommer inte känna av exakt vad den är, alltså vad den känner. Nej, absolut. Nej. Utan den är en separat person. Ja, det är en kopia. Ja, men då finns det ju två olika som... Det är som att skaffa barn eller liksom ha tvillingar. Eller, nej, okej, okay, det är inte helt samma grej. Men du menar att två människor med exakt samma DNA föds på exakt samma punkt vid exakt samma tidpunkt liksom, och har exakt samma upplevelser genom hela livet. Mm. Vilket endast går att uppnå genom en simulation. Liksom. Men ja, sett två blank slates i en simulation, blir det samma människa? Lite den. Eller var det du tänkte? Jag eller Samuel? Du. Aha, okej. Okay. Nej, jag vet inte helt vad jag tänkte. Jag börjar bara prata lite. Det är bra. Nej, men alltså om det är så, den simulation som du pratar om, Jakob. Mm. Alltså, jag skulle ärligt talat säga att ifall det är så, det kommer vara skillnad med de två personerna. Okej. Okay. Som beror alltså, på... Det är alltså någonting som... Ja, vi kommer ju inte kunna veta det. Vi tjommar sig där och shitpostar. Men alltså det är svårt att förklara. Svårt att ja, men det känns som det är den väldigt, väldigt mänskliga reaktionen. Alltså den väldigt, det är instinkten. Självbevara instinkten. Ja, men det cirklar tillbaka till det liksom. Det är som man... Det är det sättet så det känns rätt att tänka på liksom. Är det. För att man tänker på sig själv som sin kropp och sin hjärna liksom. Ja, exakt. Men det är ju det att andra kommer inte påverkas någonsin av detta. Alltså av någons kopia. De kommer ju bara säga, ja, det är samma person, whatever. Ja. Men det är ju det. Alltså
just det medvetandet. Men är det, du är lite inne på själen då? Ja, lite så. Mm. Alltså det är någonting. Det är inte någonting, alltså det är svårt definierat. Du vill bara att en människa ska vara mer än kött och ben liksom. Det känns som vi är det. Ja. Det är inte filosofiskt. Ja. Nu är vi ju inne på... Jo, men det är klart. Det är ju tillbaka till det att man är unik typ. Mm. För jag menar, jag kan titta på två stenar och tycka att de ser exakt likadana ut. Men jag vill på något sätt särskilja mig från en sten. Liksom. Jag vill inte att det ska kunna skapas någonting som är exakt likadant som mig. Men jag kan ändå inte, så här, med framtidens teknologier, det är klart att det ska gå att skapa en kropp som är likadan som mig. Det har jag liksom smält. Mm. En hjärna som är likadan som min. Visst, liksom. Men det är ju inte jag, liksom, utan jag vill ju skilja mig själv ifrån kopior och att det finns någonting där i mig som är unikt och alltid kommer vara det. Och där är man ju inne på någonting som liknar en själ. Liksom. Men samtidigt tror jag inte på en själ. Så, ja. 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 Med själ och inte själ och så här. Är alla här överens om att en tillräckligt bra emulerad EM faktiskt besitter ett medvetande? Tror vi det? Ja, ja. Det skulle jag säga. Ifall det är en kopia, då kommer ju fortfarande kunna ta in information och processera det på samma sätt som vi och kunna alltså utveckla sig på grund av det. Ja. Det kommer ju vara en oerhört avancerad form av AI, men det är fortfarande en, alltså en, den är fortfarande medveten. Ja, jag tror också att de är, att det är ett medvetande som skapas liksom. Och hur bra tror ni att en sån här emulation måste vara för att bli medveten? Måste det vara en exakt kopia av en biologisk hjärna, eller kan man lossy-kompressa en del? Alltså, där måste man ju lite minnen. Ja, men där måste man ju sätta lite definitionen för att ha ett medvetande i då. Alltså, jag är nöjd med liksom bara att det finns någonting liksom i den som liksom ändå känner att den finns. Det behöver inte vara ett lika komplext medvetande som en människa. En människa förlorar ju inte blir inte av med sitt medvetande om den får någon typ av hjärnskada. Den förlorar kapacitet för liksom någon typ av känsla. Liksom. Eller alltså, var i listan där man plockar bort olika mänskliga kvaliteter förlorar, eller har man inte ett medvetande längre? Alltså, ja, men det är lite samma fråga är det ju. Alltså, ja. Och det är bara att spåna på, för ingen har ett jävla pissaning om vad ett medvetande faktiskt är. Så. Nej, det är ju svårt att säga. Mm. Det är lite farlig mark att börja trampa på egentligen, om vi ska vara sådana. Liksom. För det finns ju människor som är, ja, men, utåt sett så ser de nästan döda ut. Liksom. Men det ses rent legalt sett ett medvetande definitivt liksom. Jag har lite så här erfarenhet av människor med, som får demens och sånt i min släkt, och det är ju liksom, det har ju varit konstigt liksom. Ja, men är de här personerna fortfarande medvetna liksom? När man börjar glömma sitt eget namn, är man medveten då liksom? Eller när man börjar glömma hur man äter liksom. Vad är liksom, och man kan aldrig få nya erfarenheter för de glöms bort liksom. Är man fortfarande ett medvetande då? Jag skulle säga det. Ja. Men ja. Och då är det liksom i sådana fall, för där snackar vi ju ganska kraftiga liksom skador på hjärnan. Och i sådana fall så kan ju ett EM då vara, den uppladdningen som sker kan ju vara ganska korrupt egentligen. Och kopian kommer ändå vara, right, enligt mig, ett medvetande. Mm. Om än ett något trasigt. Yeah. Vad du var inne på där, Jakob, med en korrupt uppladdning. Ja. Vi är tre stycken här som har i alla fall delvis utbildning inom datateknik, IT liksom.
Och vi kan väl ändå konstatera hur jävla svårt det är att skapa ett perfekt program på första försöket. Ja, jo. Och vanligtvis så är debugging inte ett problem, eller hur? Alltså man kör igång programmet, kollar hur det beter sig och så får man en idé om liksom vad buggarna är och så kan man gå in i koden igen och fixa till det. Mm. Det börjar bli lite jobbigt när man behöver buggtesta på människor. Ja, yeah. Alltså risk, det finns ju en risk att i tidiga stadier av EMs att du har, ja, när du först drar igång dem, att det finns buggar som skapar otrolig mängd smärta. Ja. Att köra igång ett sådant program, ladda upp ett medvetande på det för att se om det är så liksom, och hur man ska fixa det. Det är jävligt jobbigt. Och särskilt så är, när man debuggar så brukar man inte ha igång programmet i en evighet heller. Utan man har igång det någon minut och sen stänger man av det. Ja. Att stänga av det med medvetande kan anses vara mod också. Men det tycker jag är okej faktiskt. Alltså, för att det finns utan några kopplingar till någon annan. Och det sig själv är inte medvetet om att det blir avstängt. Så... Nej visst, men det kommer ju ändå uppleva smärta. Alltså... Inte av avstängningen. Nej men jag tänker väl att liksom, det är lite så här edge case om man då ska kunna stänga av medvetanden. Jag tänker att det här kommer börja med att man kopierar djur. Sure. Du lär en hund några tricks. Kopiera medvetandet. Kan kopiera tricksen liksom. Typ sånt, tänker jag. Hade varit ganska lätt att buggtesta på. Och jag menar, där är ju, det är ju inte så här, det är inte olagligt att göra tester på djur där djuren genomgår smärta och sen avlivas liksom. Det sker ju liksom. Och sen skiljer det sig ju från land till land såklart. Men kan man göra det och sen så bara, ja men var ska vi då dra liksom gränsen mellan en människa och ett djur där liksom, eller de medvetanden liksom, var drar vi dem när vi börjar blanda typ, när vi börjar försöka kopiera aphjärnor kanske och så jobbar oss uppåt liksom. Ja, det är svårt att veta om man ska dra den gränsen. Ja, alltså jag tror i läkemedelsindustrin och regleringar runt liksom djurtestning där, för att gå vidare från möss till liksom apor eller något sånt, om man gör det, så måste det finnas, och för att ens gå till möss till att börja med, så måste det finnas liksom en viss bevisats i labbet för att det ska förbättra liksom, men, eller liksom hjälpa nog med människoliv liksom. Så man måste försöka kvantifiera hur mycket skulle den här teknologin hjälpa människor i framtiden. Så hur mycket smärta är det värt att orsaka för att få fram det liksom? Och vem äger liksom rätten om någon till det skapande medvetandet liksom? Ifall jag begär någon att någon ska skapa en kopia av mig. Mm. Eller liksom ber någon göra det. Och de gör det. Och sen säger jag nej, avliva kopian liksom. Eller har jag den rätten att göra det liksom? Ifall den misslyckas liksom, säger det. Ifall jag är med i experimenten liksom, och den blir så här, ja men den klarar sig, den var väldigt korrupt liksom. Kopian är låt oss säga helkroppsförlamad liksom, eller någonting sånt, och jag känner att nej men gud, det här var ju inte meningen typ. Har jag rätten att säga att nej men vi tar bort den och kör igen liksom? Men då är det ju viss... Om man ska försöka liksom hitta vad är skadan orsakad av det beslutet mot vad får man från det liksom, så kommer det också skada från, skulle jag säga, de andra människorna som är medvetna om att det livet någonsin fanns och att det försvann. Och folk, alltså liksom de som jobbar där liksom, kanske får en viss koppling till det, för att människor är väldigt duktiga på liksom sympati. Ja. Och genom att ta det beslutet då, så kan man orsaka skada till andra levande människor som liksom går vidare då. Så du tycker att det är okej att liksom, ja, men avliva ett sånt här medvetande så länge medvetandet, så länge ingen annan påverkas av det?
Ja, men det sätter ju en farlig precedent, gör det väl på ett sätt. Alltså det är väl samma anledning för, som det är olagligt att mörda vem som helst, liksom, även om det människan inte är kopplat till något. Nej. Det är ju för att vi vill, alltså anledningen till att det är lag på det är ju för att man vill, alla vill ju inte att man ska vara den som blir mördaren, liksom. Nej. Och personen som tar det beslutet kanske får lättare för att ta det beslutet om andra människoliv också. Och får en mer. Men så hur ska man någonsin kunna testa på människor då? Eller det ska gå, men resultatet av kopieringen ska ha mänskliga rättigheter liksom. Ja, men jag tror att allt kommer bidra till en viss skada, tror jag. Alltså genom, alltså personerna som är tvungna att liksom jobba på det liksom, eller genom, så kommer det alltid orsaka skada. Men man måste ju verkligen försöka lista ut hur mycket det kan hjälpa i framtiden då. För att göra den avvägningen liksom. Ja, Fördelarna mot exakt. nackdelarna. Ja, Ja, och det är ju en extremt svår avvägning att göra. men man kan ju också tänka liksom historiskt sett. Utveckling av liksom vetenskaplig framgång har ofta haft med smärta att göra. Vi har alltid testat på djur mängden lidande som det har hindrat med den mängd lidande som det var tvunget att orsaka har ändå ofta gjort sakerna värda om man ska kolla på liksom lidande som en resurs. Jo, men alltså, det finns ju oändligt många exempel av det i historien, liksom, alltså industriella revolutionen med barnarbete och lungcancer. Alltså, nej, men liksom, det hade ju väldigt mycket lidande kopplat till det, men jag tror att vi är glada över att det hände, liksom, fortfarande. Men det är väldigt svårt att. Vi är inte duktiga nog på förutspå framtiden för att få göra en perfekt avvägning. Nej, det har ju, alltså jag kan garantera att det har varit många, många, men jämfört med många sådana här tester på typ människor som har lyckats orsakat mycket smärta och sen har gjort, typ skapat, jag vet inte, hur mycket säkerhetsrevolutioner och säkerhet och whatever och räddat liv hur som helst och fram och tillbaka. Jag kan ju lova dig att det finns ju flertalet fler misslyckade experiment där det har bara orsakat smärta och så har det misslyckats och så skiter det, var ingen mer med det. Ja, men Right. vi är Det nästan är i en mitt. avvägning där man också gör det. Vi är ju lite i mitten av en sånt experiment just nu egentligen, alltså om man kollar på den här coronakrisen då. Alltså man är ju tvungen att göra avvägningar av människoliv mot ekonomiska problem som också Right. orsakar skada då liksom. Med hur mycket man vill stänga in folk liksom. Och det här med vaccintestning och läkemedelstestning och sådana grejer. Många av vaccinen som testas nu kommer ju göra många personers liv värre. För då om det ska vara som människotestning, då måste det ju kännas som det måste nästan vara på frivilliga i så fall. Ja, Ja, men det. det tycker jag ändå är ett superviktigt krav. Ja, men det kan jag ju lova att vissa ställen har ju inte det, va? Garanterat. Nej, visst. Men jag skulle ändå säga att det kommer nog finnas en del människor som när EM-teknologin är i sina early stages ändå skulle tycka att det var ballt att få vara en av testsubjekten. Ja, alltså om man vill. Alltså om jag vill dra en parallell med det, med EM nu i framtiden. Om vi tänker typ kryoteknologi med att frysa in en kropp. Alltså det finns ju alltså, flera kryoinstitut och liknande, alltså i både i USA och Europa, där folk har valt att frysa in sig själva. Alltså dödssjuka personer eller folk som har precis efter dött och så har de bara blivit infrusna, bara för att. För att. Bara why not? Och jag kommer ju misstänka att det kommer vara samma personer då, eller samma grad av personer, alltså folk som har typ hjärncancer, kommer att dö inom några veckor om de inte gör någonting. Och bara, ja, det är själva, varför inte, fuck it. Om det är där mest högsta värdet kommer ifrån. Alltså. Och då kanske det inte är ett jättestort problem ifall kopian då som skapas sen, som man testar det här på. Eller jättestort problem, men liksom det är så här, ja men nu har vi skapat en kopia. Den kanske inte funkar så bra. Den genomlider mycket smärta och så, men den funkar ändå. Och ifall man då gör de här kopieringarna från
medvetanden som redan är på väg att dö. Mm. Då har du helt plötsligt förlängt det här medvetandets livslängd väsentligt. Liksom. Mm. Så där har du ju skapat, eller förlängt. Och om man nu vill se det som en förflyttning och inte bara som en kopiering, så har du ju räddat ditt liv. Liksom. Mm. Mm, exakt. Även om resultatet är lite halvdant. Ja, sant. Mm. För ja, alltså självbevarelsedriften är ju väldigt starkt liksom. Det är, även om, och ifall man nu vill hoppas och tro att den här förflyttningen, ja men liksom att det är samma medvetande typ, eller något sånt, så kan det ju vara så att man liksom är beredd att göra det om jag känner att, ja men jag dör om en vecka. Nej men vet du vad, jag lever hellre vidare i den där kroppen som har Alzheimers liksom, eller något sånt. Att man liksom är okej med de brister som finns i den tidiga versionen av den här teknologin. Ja, yeah. Men om vi nu skulle gå från smärta till motsatsen. för det finns ett väldigt spännande utopiscenario om den här teknologin blir tillgänglig, som jag skulle vilja presentera för. Låt oss säga att det blir tillgängligt, det är jättebra och hela mänskligheten går över till att vara emulerade medvetanden. Än så länge så har människor får lycka genom att göra saker. Alltså du skulle kunna få lycka genom att uppnå mål eller genom att åka på resor och så här. Så blir du glad liksom. Eller hänga med kompisar. Men om din hjärna är emulerad i en dator, och du har tillgång till parametrarna för den här emulatorn, så skulle du kunna bara mata dig själv med lycka. Alltså du skulle inte, eller hur? Du skulle kunna känna evig lycka utan att förtjäna det ett piss. Ja. Och om alla kan känna lycka och inga bekymmer, och det inte finns någon olycka i världen. Det låter ju nice liksom. Men samtidigt så folk skulle inte vara motiverade till att fortsätta göra saker. Vi skulle aldrig se liksom en rymdkolonisation liksom. För folk har ingen nytta av det. Folk är redan så glada man kan bli. Och liksom hela grejen med liksom meningen med livet skulle egentligen försvinna, eller hur? Finns ingen anledning till att sträva efter förbättring om du har det så bra du kan ha det. Jag tror ju på att lycka är relativt. Så man kan inte bara, om jag hela tiden har en endorfinkick liksom, så vill jag ha mer eventuellt liksom, för att fortsätta känna att jag mår bra. För om man hela tiden går omkring och är lycklig, då kommer man börja se sitt lyckliga stadie som det normala. Yeah. Och då vill man bli lyckligare. Och eftersom att man då har tillgång till parametrarna, så kommer man höja dem. Och så är man smart, så höjer man lite pö om pö och inte bara boostar upp asmycket direkt. Men till slut liksom, så kommer vi ha, alltså det kommer bara fortsätta upp i oändligheten, med att bara gör mig lyckligare hela tiden. Det känns som att nu kanske jag bara förstör ditt lilla tema här, men det känns som att vi till slut skulle nå en punkt där den här datorn, eller vad det nu må vara, som har alla emulerade medvetanden, att den till slut når en gräns när det är så många människor som bara fortsätter höja sina lyckoparametrar. Alltså, vi får ett integer overflow någonstans. Det är också... så alla blir jätteledsna helt plötsligt. Yeah. Men, det är liksom... Ja, på något sätt så när man skapar ett sånt här nätverk med medvetanden, så alltså det måste lyckan och några andra parametrar också, alltså saker måste vara modererade, för annars går det inte. Man måste må skit för att må bra, är min poäng. Ja, yeah, sure. Jag håller med, men jag vet inte heller om, alltså, om lyckan nödvändigtvis behöver vara relativt. Alltså om du faktiskt kan ändra på en parameter som är liksom lycka. Ja.
Som inte är endorfin liksom, utan lycka till ett konstant värde. Så jag vet inte. Enda parametern säger att lycka är relativt. Nej, men. Fan vad meta. Ja, visst. Det kan man göra. Så ja. Jag tycker det är jättebra argument för att lycka inte skulle kunna uppnås. Evig lycka inte skulle kunna uppnås. Men det finns också förklaringar, eller så, för att det kanske skulle kunna göra det, tänker jag. Och om det nu går, är det en värld vi vill ha, där alla bara är omotiverat superglada? Inte jag. Inte du? Nej, jag är ganska... Jag är glad att jag inte alltid mår bra, liksom. Så här, när jag tänker tillbaka till mitt liv so far, så... Är det liksom, ja men topparna är ju bra, men det är främst för att jag kan se Dalarna liksom. Ja. Och jag vill ha min berg- och dalbana liksom. Ja. Mm. Ni andra? Ja. Först. Ska jag gå först? Det är svårt att börja. Jag har inte tänkt på det här innan, så det är svårt att bara pang. Verkligen. Men om det fanns, om vi liksom mänsklifierar det här lite och säger att det finns ett knark liksom, som inte har några som helst biverkningar, du blir bara jätteglad och det är gratis liksom. Hade du börjat ta det? Det låter ju suspekt. Yeah. Alltså, förmodligen inte. Men då också, om du vill mänsklifiera detta. De flesta religiösa jag har snackat med beskriver himlen som precis det här. Evig lycka utan bekymmer. Och det är någonting de ser fram emot. Ja, men det är ju en väldigt stark motivation. Där, ja. Ja. Så om folk ser fram emot ett himmelrike utan bekymmer och vi har förmågan att skapa exakt det riket med vetenskapliga metoder. Ja. Så slipper man dö för att komma dit liksom. jag vet inte. Jag är så jävla förälskad i vetenskaplig utveckling. Jag vill se ett Star Trek-scenario där majoriteten av Vintergatan är bosatt av människor. Vilket jag inte tror skulle hända om folk fick möjligheten att vara evigt lyckliga. För de skulle inte finna motivation till att expandera liksom. Jag tycker att strävan efter att alltid göra bättre känns viktig liksom. Det är ju inte evolutionärt gångbart ett sånt nej, en sån värld liksom, för ingen skulle ju vilja alltså sex skulle ju inte vara en grej liksom. Varför ska man vad är det? Men sex är väl knappt en grej för en EM till att börja med? Va? Jo, men det är det väl. Va? Om den har exakt samma minnen som jag och sätts i en biologisk kropp liksom. Ja, men om inte en biologisk kropp? Jag tror att jag, ifall jag var digital liksom, skulle så här, ja men någon slags förökelsebeteende liksom. Att jag skulle börja skapa lite kopior av mig, fast lite modifierat liksom. Och så ta bort deras minnen typ. Och så bara låta dem utvecklas. Och liksom nörsa dem. Ja. Jag kan ändå se det hända liksom. Ja. Så är det väl. Och om man är ute efter bara sexet och inte förökningen, så skulle man ju faktiskt kunna bara simulera absolut. Ett samlag liksom. Det är ju, och det kan ju folk vilja liksom. Eller det är ju väldigt rimliga folk vill, för det är nice. men det är inte nödvändigt när du är digital att föröka dig på ett biologiskt sätt. Nej, visst. Men det är inte nödvändigt för en biologisk varelse att föröka sig heller. Trots det väljer väldigt många att göra det. Bra comeback. Ja. Jo. Ja. Tack. Ja. Hade du något mer, Karl? Eller blir det torrt nu?
Nej, jag fattar inte riktigt hur vi kom hit. Jag bara, vad fan snackar vi om? Nej, du tog upp himlariket. Ah, right. Ja. Men okej, okay, vi kan gå vidare till en annan intressant fråga. Hur, för EMS är inte den enda typen av artificiell intelligens som vi har kunnat tänka upp, liksom. Utan det finns andra saker. Och vad är fördelarna och nackdelarna med EMS jämfört andra AI-typer? De är mer som oss. Ja, är det en fördel eller en nackdel? Det är en fördel. Då kan vi lita på dem igen. Yeah, ja, sure. Exakt. Alltså, empati är en jätteviktig grej. Ja, men alltså också förstå oss bättre. Ja. Alltså om man tar... Om man till exempel... Jag har kollat lite på så här med saker med machine learning och skit. Ett litet experiment till exempel. Man har två logikuber. En svart, en röd. Man försöker få den här AIn, eller roboten som AIn sitter i, ta och sätta det röda blocket på det svarta. Till exempel. Ja. Yeah. Hur ska man få sig åt den att göra det? Till man måste ju kunna sätta det i en parameter när man säger att nu är det klart. Mm. Om man sätter det till en AI så måste specificera allting exakt så här ska det vara. Ja. Yeah. Där inte ska typ bara bullshitta fram någonting och bara nu är det klart. Utan man kan säga det bara till exempel en emulator mind och bara, eller en EM då. Och bara säga bara, kan du sätta den där på i så fall? Och den bara, gör så. Så gör den det. Right. En EM skulle ha liksom minnen och ett bra koncept av mänsklig interaktion. Det exakt. Skulle faktiskt funka. Eller man skulle kunna fatta hur den funkar. Ja, exakt. Man kan förstå, men det kommer bra... förstå våran tankegång. Ja. Om vi säger åt den försöker göra någonting, så kommer, alltså om man till exempel en AI försöker säga åt den att göra någonting, den kommer försöka göra, alltså literally, exakt det man säger. Ja, det är väl... Istället att få den mänskliga kontexten. Det är ju, ja, en bra AI hade ju varit väldigt mänsklig egentligen. Ja, kanske. Men det är ju det att, men MI är ju typ som en väl avancerad AI. Ja, men det är, ja, det är sant. Men det här med att de är väldigt mänskliga och det är förenklig kommunikation och så, såklart. Men samtidigt så, eftersom att en EM är så pass medveten och i princip ser sig själv som mänsklig, så kommer den ju käfta emot, liksom. Alltså det som är bra med robotar, det är ju att vi kan tvinga dem jobba 24/7. De klagar inte, för de är inte medvetna. Vi ger dem del, de jobbar. Det är det också som är en skillnad mellan en robot och en AI. Alltså en arbetsrobot kan ju bara vara gjord för att göra det här jobbet. Ja, men du kan ju träna en AI för att göra en speciell sak också. Ja, men risken är att en tillräckligt högupplöst AI, om man säger så, en AI med tillräckligt bra neurosystem skulle plötsligt bara ha ett medvetande. Om en M kan vara medveten, varför kan inte en AI vara medveten då? Nej, visst. Men jag tänker bara det att en EM, där är det inte en risk att den är medveten. Den är medveten. Och den kommer vilja ha ett fackförbund, liksom. Den vill ha kollektivavtal. Det är liksom, det är en värdelös arbetsslav. Alltså en AI vill ha rättigheter. Och den kommer säga liksom, du kan inte tvinga mig att arbeta på 1 maj. Det här är en röd dag. Och så stannar produktionen, liksom. Det är skillnad. För en AI kan man ju ha drivkrafter som är liksom att den får satisfaction, eller den liksom får tillfredsställelse från att lyssna på eller göra det vi säger, liksom. Medan sen, Men det är väl också typ arbetsroller till exempel. Alltså en IM skulle jag väl tänka mig inte ska, ifall de finns det, och då kommer man kunna till exempel utveckla dem. Den kommer få bättre processeringskraft, som blir smartare än oss. Kan tänka snabbare, räkna snabbare, fatta snabbare. Då behöver de inte sitta här i den här gamla skitjobbet på typ Volvo-bandet. Nej, visst. Typ. Utan då har man ju specifika robotar, dumma robotar för det. Så du tänker att EM ska liksom vara ett steg upp i hierarkin ovanför arbetsslavrobotarna? Ja, men AI kan vara lite som vi vill, liksom. Exakt, de AI är ju kan en bli AI. Bara slavar. Ja. Men så min tanke med AI i alla fall, jag vet inte om ni delar den, men det är att ska vara medvetna. De ska vara smarta nog. Fast samtidigt, ifall en AI är medveten, vad stoppar de från att typ ta över? Har du tänkt på det? Ja.
det är därför det är därför man väl inte vill ha såna AIs, utan man vill spetsa AIs. Så de är jävligt bra på sin grej liksom. De är bättre än vad en människa är på en viss grej. Men de har inte helhetsbilden. Så inte en general AI då, utan... Nej. Jag tänker i varje fall det om jag nu ska bygga upp en industri liksom. Och det är ärligt talat, det är förmodligen där det första och största intresset kommer ligga. Hur tjänar vi pengar på bättre AIs? Det är inte att en AI är vd för ett företag. Det är där det börjar bli läskigt liksom. Men att en AI är chef för en viss del på Volvo-bandet, det är fine liksom. För om den är expert på hur man sätter på en dörr, det är okej, den kommer inte ta över världen. men en sån sak, det är där jag ifrågasätter lite, vad ska vi med EMs till liksom? Vad är deras användningsområde? Det känns som nästan den där användningsområden är att förbättra oss själva. Alltså, ja. På sätt och vis. Eller att kunna föra sitt medvetande vidare till en bättre kropp. Liksom. Om man tänker på det sättet. Medan AI är mer ett verktyg då. Och jag är inte helt med på det här att de skulle vilja ta över världen. Alltså, om vi är i kontroll över deras kod. Så kan man ju liksom se till att de har bra liksom sympati med människor, för exempel. Eller liksom sådana grejer. Men exakt. Vi är ju inte i kontroll över AI-kod. Alltså det finns AI idag. Hela tanken att det är gjort genom machine learning, ja. Jo, och då blir det lite komplicerat. Men... Ja. lite komplicerat. Jag löser på något. Men... jag tror inte de behöver... Ja. Nu när vi pratade lite så här klasser och så, eller hur högt upp i hierarki EMs är AIs. Ja. Jag kom just att tänka på en jätteintressant samhällsutveckling av EMs. Och det är, ni vet hur typ idag människor emellan så finns det rasism. Men den genetiska skillnaden mellan afrikaner och europeer är jävligt liten jämfört med den genetiska skillnaden mellan EMs och människor. Ja. Det kan bli rätt rejäla tensions däremellan, skulle jag kunna tänka mig. Ja. Fortsätt. Det är det jag tänker med det liksom. Vad händer om liksom, men man ger EMs lite, man ger dem lite rättigheter liksom. Så man kan inte bara så här bara pröva EMs och bara stänga av medvetandet liksom. Utan man är faktiskt tvungen att ha kvar det här medvetandet i samhället. Yeah. Vi kommer ju ha en ny typ av underklass, tänker jag. För de flesta kommer vara emot att EMs har samma rättigheter. Liksom. Liksom, ska de börja få rösta i valen? Liksom? Har de demokratiska rättigheter? Alltså, och där ser jag då kanske att de hamnar på de här jobben eller de här klasserna där de är bra, för de är människor och det är så här generella arbeten. Tänk till exempel liksom, så tänker jag mig om man ska göra så här prostituerade robotar liksom. AI kanske lite weird typ. Och folk kanske hade föredragit om det var EMs. så, ja. Alltså, en sån grej liksom. Vi kommer att ha en massa prostituerade EMs liksom, som folk kommer tycka skit om, för de är lägre klass av människor. Det finns ju redan väldigt, väldigt, väldigt mycket mänsklig historia när det gäller diskriminering. Som man kan referera till det här. Och så om man kollar på behandlingen av fan, jag vill säga det här utan att vara... Vänta. I länder där det finns en minoritet, etnicitet, alltså USA för exempel, så i början var det ju minoriteterna var ju, alltså om man kollar från afrikaner då, var ju slavar liksom. Och de fick inte rösta, de fick ju inte sättet som de fick rättigheter igenom, tänker jag, är ju att alltså de fick liksom långsamt fick en bättre koppling till liksom, alltså det blev en starkare relation mellan dem och
de som faktiskt hade någon typ av kraft i landet då, eller någon typ av alltså de vita då. och att det då sagt över ett par hundra år ledde till att de fick mer och mer rättigheter för att det var fler som brydde sig om dem. Menar du att de liksom kom kulturellt närmare varandra? Ja, eller? Ja, jo, det är också att folk blev mer, alltså när människor blir rikare och inte behöver bry sig om, var hungriga och sånt längre, så bryr de sig, så börjar vi bry oss om liksom människor runt oss, vi börjar bry oss om liksom saker som inte är lika direkt kopplade till vårt välmående längre. När man inte behöver tänka så mycket på att man själv överlever, så börjar man tänka mer på andra människor, tror jag. Eller på andra liksom. Och när det byggs mer sympati, så kommer naturligtvis rättigheterna komma också. Så det är det som jag tror skulle behöva med EMS då, skulle behöva komma då. Alltså om de flesta lyckas, alltså i början skulle det vara så att de flesta ser inte på dem som människor. Men över tid, när det finns flera och flera, och det är relationer som skapas mellan människor och EMS, och de får en viss influens i samhället, så tror jag att man hade klarat att och stoppa diskriminering och sånt lite. Ja, alltså om man ser på dem på samma sätt som alla etniska minoriteter och kvinnor och alla grupper, ja, diskriminerade folkgrupper, ja. Liksom. Så tror jag att det hade spelat ut så i slutet ändå. Den klassiska folkgruppen kvinnor. Ja. Okej. Nej, men jag förstår med. Så det hade nog varit lite i början. Men jag tänker att steget, om man tänker så, liksom, så är steget för EMS är nog ganska kort egentligen. För originalet, så att säga, är ju en del av samhället. Ja, det är sant. Förmodligen ganska högt uppsatt också, eftersom att det här inte kommer vara, det här kommer definitivt vara en ganska lyxig grej att göra. Liksom. Och förmodligen i länder som redan har ganska bra mänskliga rättigheter. Med tanke på... Exakt. Sure. Och det kommer vara folk som är ganska högt uppsatta i samhället som gör det. Och då är det liksom så här, ja men man har en tebjudning liksom, och folk kommer hem och man bara, men titta, här är mitt nya EM liksom. Och EMS bara, så typ, jag är förtryckt. Eller kommer det vara att liksom EMS går ut i världen och bara, nej men jag är, vadå, jag är en högt uppsatt del av samhället, behandla mig därefter liksom. Eftersom att det är de minnena som en EM har. Ja. Yeah. Och jag tror definitivt ifall man gör en förflyttning, liksom ifall man byter kropp, så man gör en destruktiv kopiering, då tror jag ju definitivt att EMS kommer ha samma rättigheter som människor och inte vara en diskriminerad grupp av samhället. För om det då är en människa liksom med stora ekonomiska och sociala resurser som gör en sån här förflyttning, så kommer ju folk fortsätta hantera den här EM:en på samma sätt. För personer interagerar förmodligen med den här personen av två anledningar. Antingen att de tycker om individen, det vill säga medvetandet, som finns kvar. Yeah. Eller att de är där för att försöka fjäska till sig lite ekonomiska resurser. Eller sociala resurser. Vilket EMET också kommer att ha kvar. Så jag tänker att EMS inte hade varit så diskriminerade från början. Liksom. Nej. Det är fullt möjligt. Jag tror att det alltid kommer finnas i alla fall en grupp av människor på de flesta ställena som skulle tycka annorlunda. Men majoritet kanske liksom. Så är nog det fullt möjligt. Det kommer ju helt klart finnas människor som under lång tid av EMs utveckling inte accepterar att något annat än en biologisk hjärna kan ha ett medvetande. Jo, det tror jag också. Och då skulle man kunna tänka sig att det gör ganska mycket upphov till diskriminering av EMs. Ja. Att se EMS liksom i samma värde som man kanske ser råttor liksom. Men jag tror ändå att EMS kommer ha en högre status i samhället. För det var ju det som var frågan. Högre status i samhället än AIs liksom. Ja, absolut. Ja, absolut. De kommer vara
Eller? Mänskliga på en annan nivå. De kommer inte vara arbetsslavar liksom. De kommer vara mänskliga, men de kanske inte kommer vara lika produktiva som en hypotetisk AI kan vara. Nej. Men då är AI mer verktyg. Värdelösa arbetsslavar. Ja. Liksom. Ja, men då är AI mer verktyg som vi inte har direkt sympati med. Medans, ja. Med. Ja. Det är det som är huvudskillnaden. Det är lite olika användningsområden. Liksom. Ja, jo. Ja. Nej, men liksom, nu har vi snackat en hel del faktiskt. Liksom. Har folk ändrat sig? Liksom, om hur ser vi på att bli EMs? Att själv bli det. Ja. Är det någon som har ändrat uppfattning? Liksom? Jag vet inte om jag hade en så stark uppfattning till att börja. Nej. Jag är blind. Jag har alltså fått lite bättre. Alltså, tänkt mycket runt och alltså, hört några bra argument. Jo, men alltså lite ändå. Tror jag. I alla fall bredare. Eller jag tänkt bredare runt då. Jag har raffinerat det. Nej, raffinera är det fel ord. Raffinerat? Raffinerat min åsikt. Du har slipat på den. Slipat på den, tack. Kan man säga. Ja. Lite mer vedertaget. Jag har väl främst fått mig en ganska god tankeställare om det här med vad är ett medvetande liksom. Det var ju det jag började med att säga, att medvetanden, de har jag ju koll på liksom, för det är jag. Men så snackar man lite och så inser man att det där med medvetanden kanske inte är så jävla självklart. Emulerad kanske jag har bättre koll på egentligen. Jo, alltså jag skulle nog ändå tänka mig att ladda upp mig när teknologin blir tillgänglig. Liksom, ja, inte med det destruktiva destruktiva metoden. För jag är fortfarande inte övertygad om att mitt medvetande kommer bevaras till en dator. Men med den gradvisa eller icke-destruktiva metoden. Ja, möjligt. Det har varit jävligt intressant att föra en konversation med sin M. Och om jag är en M, föra en konversation med mitt original. Jag hade tyckt att det var väldigt en väldigt spännande grej att göra. Men å andra sidan, jag skulle inte vilja bli bortskjuten från all familj och vänner. Men å andra sidan, om man ändå redan är en emulation, liksom, det är bara att simulera fram sina vänner där också. Liksom. Vad fan gör det för skillnad egentligen? Ja, det beror på funktionaliteten. ni är ju lika goa i mina drömmar om er som ni är i verkligheten. Liksom. Oh, wow. Nästa avsnitt handlar alltså om Karls drömmar om hans vänner. Jag är väldigt taggad. Hoppas jag får vara med på det här avsnittet. All right. Någon mer som vill säga något? Nej. Det lät inte så. Men ja. Spännande ämne. Spännande avsnitt. Och tack om ni orkat lyssna så här långt. Så ses vi väl i nästa. Om inte annars. Hej då. Harget. Hej hej. Ha bra då.